Ja, hej, tjena. Jag går med Lisa i gräv, men jag vet inte vart Febe är. Ska vi gå och leta henne? Ja, vi ska livestreama när vi hittar varandra. Först är Femi. Vi leker kurragömma, säger vi. Fast vi hinner inte länge för Lisa, du ska snart till pappa. Men vi fortsätter väl videon? Ja, vänta lite, vi måste upp först. Okej, nu ska vi leta Febe. Men som sitter, vänta. Som sitter precis här. Och det var den kunde gömma. Men nu är det dags för Melissa att gömma sig. Hallå, blundar jag? Ja, men vi måste. Jag ska räkna nu. Jag måste pausa videon. Ja, mina damer och herrar, då ska vi leta Melissa här. Jag har ingen aning om vart hon är. Men det får vi allt ta reda på, för det är väl det kurragömma går ut på, inte sant? Jag har ingen aning om vart den här figuren är, men här sitter bara Febe som hade det bästa gömstället i världshistorien. Där! Oj, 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 där var du! Nu, men ja, men vad heter det? Vi ska leta efter Noah. Man inte. Och nu ska Noah leta efter Febe. Yes, du filmar nu va? Ja, såklart. Då ska vi se vart hon är. Tar du handtaget Ja, där? vad? Och här var Febe! Hej alla tittare, nu ska vi leta Febe här. Jag vet inte, jag var på toa nu så nu har hon gömt sig här. Melissa är inte med idag. Men Febe är här igen och vi ska leka lite kurragömma. Men jag undrar vart hon är. Det ska vi ta reda på här. Som jag sa förra gången. Ja. Vi tar det snart. Här ligger hon ju. Tjena. Som jag sa förut, ja. Man måste hitta den personen som har gömt sig. För det är det kurragömman går ut på ju. Ja. Ja, inte intressant, sa Febe. Inte intressant, ja. Inte intressant. Jo, det är sant, men ja. Men ja, nu ska jag gömma mig här. Så nu ska jag pausa videon lite. Så nu får Febe den. Okej, då ska vi leta Noah här. Var kan han vara? Nej, inte där. Inte där. Kanske här? Nej. Kanske. Halloj. Bra gömställe. Varför? Hur många ska vi gömma oss? Jag vet inte. Tre ungar. Kanske. Tre ungar. Så, nu ska vi leta Feber här. Jag vet inte var de är, men det ska vi ta reda på. Eller hur? Jag kan erkänna, jag är lite knäpp. Men de kan inte vara här under sängen, eller man vet aldrig. Eller var ni inte?
Hon kan ju faktiskt vara här ute på altanen. Oj! Nu svor jag. Var kom det här ljudet ifrån? Här! Du kunde inte hålla mig. Nej, jag märkte det. Jag märkte det till 100%. Det kanske du gjorde. Misslyckat försökt, men bra gjort. I alla fall, nu är det Febe står och filmar när jag ska gömma mig. Så nu är det mitt andra gömställe, tror jag. Ja. Så här har Febe-kameran, eller jag ja. Videon. Då ska vi se vad Noah kan vara nu igen då. Kanske. Här. Inte det. Då. Jaha. Se här. Var kom det där ifrån då? Inte det. Nu var det svårt. Inte där. Nu. Nej. Ja, nu har jag räknat klart. Så nu ska vi leta Febe. I don't know var hon kan vara, men det får vi ta reda på. Här under maybe, no, she isn't there, now we shall look någon annanstans. Var kan den här lilla, eller ska jag säga stora någonstans? Hon kan vara här ute på altan. Hon kan vara här, men jag vet inte. Kanske hon är här ute. Vi ska se. Hittad. Okej. Vi pratar vanligt för en stund nu. Ja. Det här var Febe i alla fall. Och nu är det min tredje gång att gömma mig. Höll på att säga. Nu är det tredje gången. Och nu filmar Febe. Eller nej, nu filmar jag, men hon ska filma snart. Och nu ska jag pausa videon. Ses snart. Nej, jag är hittad. Nu ska vi se vart Noah har tagit vägen. Hoppas det inte blir lika svårt som förra gången. Ja, okej då. Vart kan han tagit? Ha ha ha.
jag kan inte gömma mig. Nu ska jag gömma mig på något svårt, tror jag. Mitt sista. Jag måste ta mig ut innan jag kan filma. Det här var ditt sista, va? Ja, det var det. Nu kommer mitt sista. Ingen jag måste ut härifrån. Det här är inte bra. Au! Vad hände? Jag gjorde hela foten. Det var inte bra. Så, vart är Feber någonstans? Hon kan inte vara här ute som sist, va? Nej, det är hon inte. Så då måste vi leta någon annanstans. Oj. Här. Var kan hon vara? Hon är inte här under... där, men ja, vart kan hon vara? Här inne. Ja, men där är hon. Ja, nu är vi tillbaka. Ja, det är vi. Och nu ska vi leta Feber här. Jag vet inte var hon är. Men ja, vi får leta. Var kan hon vara nu? Det är svårt att veta vart hon är. Då ska vi se. Oh, den här lampan behöver inte vara på. Är hon? Nej, hon kan inte vara här, visst. Nej, det kan hon inte. Och ja, vi ska se här. Här uppe är hon inte, tror jag. Var kan hon då vara? Inte här? Nej. Okej. Då tittar vi här under. Nå, hon är inte här. Var kan hon då vara? Va? Var är hon? Nej, hon kan inte vara här nu. Det här kommer nog ta lite tid, hörni. Här är hon. Hej, hej. Hej, hej. Nu ska jag pausa videon. Hihi. Då ska vi se här vart Noah har tagit vägen. Aj, aj, aj. Anna kanske vara här. Nej. Det jag inte tror. Men nu blev det svårt. Men var kan han ta tag i vägen då?
ute. Nej, jag inte tror. Men vad svårt det var nu då. Hur kan du? Nej. Jag är nästan på så god för den här. Jag hörde att du slog in någonting. Då ska vi se här vart Fibe är. Jag tror jag hörde något. Då ska vi... Då ska vi se här. Jag tyckte du stack upp någonting i filmen när jag hade tyckt det. Här är fin utsikt härifrån, tycker jag. Kolla utsikten. Jättefin. Jag trodde att jag var en dunka i huvudet. Ja, det var inget bra. Nu måste man komma ner också. Ja, nu vänta lite. Jag måste komma ner. Jag tar i dig. Aj. Aj. Hur kommer du ner härifrån? Jag brukar hoppa ner fast det gör lite ont i fötterna. Om jag ens kommer ner, jag tror inte jag kommer ner. Vänta. Jag gör åt det här hållet. Slå dig inte. Aj. Vad gjorde du? Jag tror att du kan komma här ner här, därifrån bara, men lite svårt, men jag brukar hoppa ner. Ja. Men jag tror du kan ta dig ner. Det är lite svårt, men det funkar. Ja, nu ska jag gömma mig andra gången och det är sista gången. Och ja, Feber tar över kameran nu. Inte Feber utan Feber. Var kan Noah ha tagit vägen nu då sista gången? Jag fick ont i händer och hod. Jag kan inte vara här inne. Jag får lite plats. Inte här. Jag inte tror. Det var svårt. Jag tror inte det såg ut så där förut. Ska gömma sig först och vi ska leta, men Febe ska pausa videon nu då. Okej. Okay. Nu ska vi leta Melissa. Ja, jag vet inte var hon är, men vi får leta nu. Hon kanske är här någonstans. I don't know var hon kan vara. Nej, varför leta jag där inne? Där har jag bara mina kläder. Inte under säng? Nej. Hon kan inte vara där. Det var inte det. Kanske är här. Man vet. Nej, det är det.
Oj. Hon kan ju vara. Det är inte här alla. Naha. Jag vill säga. Ett måste det vara. Ja. Kanske. Kolla vad som hände. Kolla vad som jag gjorde. Kolla här. Oj, oj, oj. Kolla på det här. Jag har inte bra. Vad är det här? Nej, det här var inte bra. Nej. Hur ska jag vara stå här nu då? Så kan det här är en... Ja. Kanske i köket. Man kan ha gömt sig under köksbordet. Man vet aldrig. Mamma? Hitta! Hej! Kommer jag ut? Nu kommer du ut? Ja. Jaha. Ja. Vem ska köra nu? Nua. Ska jag gömma mig in idag? Ja, kanske det. Fille, nu kolla. Kolla vad som händer med den här. Det är katastrofalt ju. Kolla på det här. Den måste den här. Jag fick inte med det. När det drog mig. Ja, nu är det din tur. Att gömma mig, då ska ni räkna. Men pausa vilket. Yes. Så nu ska vi se vart Noah har tagit vägen den här gången. Kanske här uppe? Vi kan kolla. Nej, jag inte tror. Nej. Nej. Kan vi kolla här inne? Nej. Var inte här? Vi kollar här under. Du kan kolla i det. Jag måste kolla här. Inte där. Ja, ska kolla. Nej. Ska kolla. Vart ska vi leta nu då? Här, vi kan leta. Här. Hittad! Nu är det min tur. Ja, och kan få jag filma? Ja. Nu ska vi leta Feber här och ja. Nu ska jag vi ska leta Feber. Ska vi börja kolla här inne? Ja. Nu filmar jag inte röven. Och nu ska vi se, jag ska kolla. Nej, det är hon inte. Jag ska kolla. Nej, hon är inte här. Okej, nu ska vi fortsätta leta. Och hon kan ju faktiskt vara här ute på allt här. Ja, det kan hon. Är hon där? Okej. Då, vi går och letar in i mitt rum. I ditt rum, okej. Det är väldigt trångt under sängen, men hon kan ju faktiskt vara här. Man vet aldrig. Precis, men nej, hon var inte där. Det är nog lite för smalt. Hon kan inte vara där.
Nu går vi någon annanstans. Vart ska vi gå nu då? Här har vi varit. Har du kollat här uppe då? Nej, det har jag inte gjort. Nu ska vi kolla här uppe. Nej, hon är inte här uppe. Nej. Okej. Kan du ta av den här lite snabbt? Okej, vi kan filma varsin halva av videon. Ja. Nu ska vi leta. Fortsätta leta här. Kan ni ju faktiskt vara... Där uppe är det en liten spindel, lite otydligt, men ja. Okej, har vi kollat det här? Kanske här inne? Nej, för det gömde jag mig sist. Hon kan inte vara där nu. Hon kan ju faktiskt vara här ute. Nej. Var kan hon då vara? Va? Hon, jag vet inte. Här sitter hon ju. Hej. Jag såg henne. Han ser hör. Nu har vi gömt oss varsin gång. Tror jag. Nu ska vi gömma oss ute. Ja, och vi ska pausa videon. Men vi ska sätta på skor. Vi återkommer om bara någon sekund. Okej, vi är där ute. Vi ska gömma oss. Men jag. Men bara. Hallå, jag då. Ja, ja, hej. Men bara runt detta område. Ingen längre bort. Nej, vi ska. Ja, vem ska gömma oss? Du ska gömma mig först. Och vi ska gömma oss två gånger här ute. Och Melissa börjar gömma sig. Yes. Okej, men. Ska du räkna? Ja, vi räknar tillsammans. Ja. Okej. Ska du vara den som letar? Vi får se. Ja, men nu räknar vi. Så, nu ska vi leta med Lisa. Jag vet inte, då är vi ute så nu kan vi bli det. Ja. Nej, men. Vilket lätt gömställe, okej. Vänta, jag måste gå på toa. Okej. Vi vill pausa. Okej, nu ska vi leta. Noah! Yes! Jag har gömt mig här och... Jag vill inte att Feb ska hitta mig. Och Melissa. Okej, nu måste jag vara tyst. Hej då. Hej då. Som sagt. Här håller jag på att ramla, såg du det? Ska vi kanske gå och leta där någonstans? Går dit åt, tror jag. Ja, vi går dit åt. Halla, hej. Då ska vi se vad han har tagit. Som sagt. Ska se vad Noah har tagit i vägen. Nu, de letar efter mig och ja, jag har gjort mig väldigt bra. Och ja, jag tror inte de kan hitta mig här. Här är väldigt bra gömställe. Kolla här, spindelnät. Jätteäckligt. Ja, i alla fall så, det här är väldigt... Väldigt bra jämställda här, tycker jag. Jag tror jag måste vara lite tyst nu. Ja, hej då. Om vi känner att det blir lite skakigt på videon så är det för att vi går också. Okej. Vart kan han lägga? Någonstans, jag vill inte veta. Kan vi kolla någonstans där kanske? Hittat kanske. Vi kollar hittat. Om du vill så kan du kolla bakom eller något. Inte här. Inte här. Där. Ja, jag vet inte. Jag kanske såg någon syn. Men jag vet inte. Han kanske gick hitåt. För jag såg kanske en syn. Det kan vara en syn. För jag vet inte. Jag vet inte, jag gömmer alltid här. Nu var det svårt, tycker jag. Jag med. Han måste gömma sig riktigt bra, jag tror. Ja.
Han sa ju att det skulle vara väldigt bra jämställd. Ja. Och kolla din fågel som sitter på taket. Ni kanske inte ser. Eller så kan vi pausa videon och kanske ringa han eller smsa han. Och förlåt. Inte här. Han säger här. Nej. Och vad svart. Jag kanske såg en syn att den gick hit. Det var därför jag kanske sa att kan du kolla hit. Inte den. Inte den. Har han blivit försvunnen? Har han gått hitåt? Nej, det är jag inte troligt. Jag tror det är inte nog. Det är bara område. Det är väl inte bara hit då? Ja, kan vi säga. Jag hoppas. Eller det. För vi kan säga så här. Du sa ju också att det skulle vara. Ja, bara om området. Liksom. Kan någon. Jag tror nästan vi får ringa. Vi har med ledtråd. Ja, vi pausar videon. Kolla här uppe. Kolla här. Ingen Reb och Melissa här. De är inte där. Och ja. Nu ringer Reb och väntar lite. Okej, vi är tillbaka. Mm. Okej, vi ringde. Och han sa att vi redan passerat honom. Så jag tänkte så, vi kanske kan kolla på honom. Vi försöker. Ja, jag fortsätter det hållet. Okej. Redan passerat honom. Ha, var kan det vara någonstans då? Han kan inte bakom några. Den har passerat honom. Aha. Intressant. Var är inte här någonstans? Var väldigt svårt. Det är väldigt svårt. Men jag tänker ju. Kan du inte gå här? Vänta. Oj, oj, oj. Det var väldigt svårt det här. Men han kanske är bakom här. Fast det är inte området. Nej, inte där. Någonting vi har passat. Vi har gått förbi här. Nu har jag filmat i en minut, så ja. Jag vet inte om de kan hitta mig, men ja. Nu ska vi se om de kan hitta mig. Jag tror det här är väldigt svårt för dem att hitta mig. Väldigt svårt. Ja. Kolla här uppe om de är där uppe. Inte se dem riktigt här. Jag kan inte göra det. Och jag vet inte vart de är, men jag
Ja, det här var... Det är jag. Svårt för dem att hitta mig. Här uppe kan de inte... Nej, det kan de inte. Oj. Det här har varit väldigt svårt för dem och... Ja. Jag går bakom någonting. Aj, aj, aj. Han är inte här. Men han måste ju sett oss eller hört oss om vi passerat honom. Han är inte någonstans här inte. Men kanske. Man får inte gå upp hit. Jag vet inte. Vi kan gå till Lekparken bara. Så kan man få gå in. Var ska vi leta nu? Jag vet inte. Är han bakom någon här buska? Nej, jag tror att han kanske får mycket mygg på sig och sånt. Och det vill han inte göra. Dessutom så kan det vara för sig. Vi har letat här, va? Jag har... Men var, vart? Alltså, vart är han? Vart är han? Hej! Han är inte bakom oss eller inte. Tittut! Hallå? Hej. Hon sa tittut. Hallå? Ja, det är han. Det är han, det är han. Ja, det är han. Det lät ju... Så. Nej. Hallå, va? Hello. Tittu. Hallå? Nej, nu tystnar han. Jag hörde något. Han leker med oss. Han leker. Vänta. Jag hörde något. Ja. Det kom här ute. Om jag åker. Hallå, kan du säga något? Jag tyckte jag hörde honom. Jag med. Vad det? Jag vet inte. Nej, jag fattar inte.
Kai! Okej, nu är det min tur. Nu, det här var väldigt svårt, va? Ja. Bästa jamstället i världshistorien, kanske. Ja. Okej, vänta, jag ska sluta filma nu. Hej då, hej då. Hej då. Nu ska vi leta. Jag har filmat visst. Inte när jag har filmat. Nu ska vi leta Febe och här är Melissa då. Och jag vet inte vart hon har gömt sig, men vi får ta reda på det. För det var ju det Korema gick ut på, inte sant? Ja, och så en till grej. Nu. Vad kan det vara någonstans? Var tror du? Hon måste kanske vara någonstans här. Det är någonstans i området, så vi får leta. Ja, du vet det här stället till den här fotbollsplatsen som vi brukar vara på. Ja. Den platsen. Där så kan... Där finns det två stenar och däremellan är en gräns. Ja, och vänta lite. Tänk vänta lite nu, hon måste... Hon kan inte vara här i magen. Nu ska vi se här. Vänta, jag ska ta min sparkcykel. Och du tar din sparkcykel, okej. Nu ska vi fortsätta leta här, jag vet inte vart. Nej. Det kan ta lite mer tid här hörni, för att det är ju ute så att... Ja, det här är ute. Ja, vi får leta. Vi får se vart hon är. Här är svårt att veta. Ja. Ja, just det heter det ju. Just det, vad fick jag det där R-t ifrån? Lite konstigt, men okej. Hon kan ju faktiskt vara här bakom. Kommer du, Melissa? Ja, nu kommer Melissa lite i efterhand här, men jag måste leta Febe, så jag kan inte vänta. Hon kan ju faktiskt vara här bakom. På någon av de här bilarna. Jag vet inte. Hon kan ju faktiskt vara ute. Jag menar, hon måste ju vara ute, jag menar... Men jag menar, jag sa lite fel, hon kan ju faktiskt vara här inne, menar jag. Och en orange bil, men vi hinner inte kramas nu. Kan inte vara på samma här är det massa löv och väldigt smutsigt. Ja. Det är smutsigt här. Jag skulle inte vilja bo på ett sånt här ställe. Nu. Var kan man vara? Det här är lite svårt, tror jag. Här? Undrar om det här kommer ta lika lång tid som det gjorde för dig och Feba att hitta mig. Det här är väldigt svårt. Nu fortsätter vi filma. Ja, jag ringde just Febe, men hon svarade inte så. Ja. Hon kan ju faktiskt vara framför bilen här. Nej, jag ser henne inte här. Okej, jag undrar vart hon är. Det här är så svårt att hitta. Kanske är det, jag vet inte. Vi får se. Var kan hon vara? Kan inte vara här väl? Jag letar här ändå. Hon, ja. Jag tror inte det. Jag inte tror. Vi går tillbaka. Kan du smsa henne? Ja, okej, men vänta. Vänta, jag kan skicka och fråga om hon kan ge oss en ledtråd. Vänta lite. Feber ringde och ja, hon sa att vi har gått förbi henne och hon sa att vi har gått förbi henne och flera gånger. Jag vet inte, hon sa inte flera gånger, men hon sa i alla fall att vi har gått förbi henne. Nej, såklart inte, men jag kollar ändå, man vet ju aldrig. Fast jag tror inte att hon har gömt sig där. Nej, hon kan inte vara där. Hon har inte gömt sig där.
Hon kan ju faktiskt vara någon annanstans. Kan ju, vi har letat här men vi fortsätter. Hon kan ju faktiskt vara här bakom eller någonting. Jag vet inte. Jag vet inte. Kan ju faktiskt. Oj då. Här har vi inte gått förbi. Nej, det har vi inte, men... Nej, vi måste kolla om det. Jo, hon sa ju att vi har gått förbi henne, så jag vet inte. Jag vet inte. Vi pratar lite vanligt nu, men okej. Jag vet inte. Okej. De där stenarna menar jag. Man får inte gå längre. Jag tror jag hörde något. Jag hörde hihi. Kan du säga, okej, jag hörde någonting. Jag hörde också. Vi måste gå och leta här. Jag har gått förbi henne här. Kolla här. Hon kan ju faktiskt vara här inne. Hon sa huhu, okej. Var är hon? Här är hon ju. Hej hej. Hej hej. Det var lite svårt. Ja, hej hej. Det här var ju väldigt svårt, hörni. Nu har vi hittat Fabi. Jag tror att det där tog ungefär lika lång tid som mitt jobbställe. Nu är det dags för min tur att göra mig. Ja, just det. Nu är det ju... Just det, vi skulle gömma oss två gånger. Ja, men... Och nu är det här din andra gång, din sista gång. Ja, min sista. Två gånger rutte. Okej, jag pausar videon nu. Kan ni kanske ta med? Nu. Okej, nu tar Febe över kameran och nu ska vi leta Melissa. Ja. Ja, kanske. Nej. Mamma. Ja. Okej, vi ska leta Noah. Ska vi köra? Ja. Vi kan börja. Oj. Vi går ner. Då ska vi se vart Noah har tagit vägen. Ja, nu har jag jumping här och bakom några bilar och tror att nu kommer de på tyst. Hej då. Hej då. Vad tror du? Jag vet inte. Nu ska... Vad hände? Oj, det var inte bra. Nej, okej. Vi går hitåt. Du är inte för snabbt. Jag kan få lite ont. Okej, var tror du han har sprungit gott? Okej, vi får se. Hörrni, jag tror att den gick. Och det var väldigt bra.
för att jag pratat med dem. Det har inte varit bra. De var här, tror jag, och ja. Det här är inte lika på en ställe, tror jag, men ja. Kommer nog ta lite tid för dem, tror jag. Kai. Jag vet inte vart de är. Jag vet inte vart de tog vägen, men ja. Det låter som att de är längre bort nu, så att ja. Tog av mig kepsen, gjorde jag också. Väldigt varmt var det. Ja, det var, tyckte jag. Väldigt varmt. Men nu satte jag på mig igen bara. Nu kommer de. Jag tror de kommer. Vi hörs. Hejdå. Ja. Kanske han har... Vi går ut det hållet. Ja. Kanske vi ska gå. Okej. Kanske någonstans här. Jag kan kolla det. Nej. Hur går det? Kommer du? Han kanske gått upp hit, eller vart tror du han har gått? Vi går och fortsätter här ner. Aj, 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 jag har ont. Har du fått håll? Ja. Jag gjorde illa mig foten. Du fick håll. Det är inte bra. Snart måste vi... Kanske ringa då om vi får för ont. Eller något. Eller bara en ja. För ont. Så mycket. Då kanske. Nu. Kanske. Inte att hjälpa oss hem. Det är så här. Vi vill fylla oss. Eller kanske inte för att fylla. Men. Kan du få ont här? Nej, jag tror inte man får. Att han får inte liksom gå hit. Nej, jag tror inte han kan vara här. Nu hade jag någonting. Jag hade något pip, tror jag. Fast det var mer som en bil. Nej, jag vet inte. Eller så var det någon fågel. Nej, jag kan inte vara en fågel. Hallå? Någon här? Någon här? Någon här? Jag vet inte. Nej. Någon. Nå? Okej. Nej, det här var faktiskt svårt. Ska vi ringa? Ja. Vi återkommer. Ja, Feber ringde mig nyss och de undrade vart jag var mobila. Jag tror att de är på att högt. Har de mig? I ett garage eller ja garage, stort garage, det är flera bilar. Jag tror det var garage, eller hur? Hela va? Och ja, nu har jag dem och ja, det är inte bra det här, det är inte bra. Jag tror att de... Okej, vi ringer, han är i någonting. Om vi typ är nära någonstans. Men jag tänker, han kan ju inte hoppa in någon och subtona, det tror jag inte. Nej. Jag tänkte det först, men jag tror inte. Inte
för att om man skulle hoppa in där, då skulle han kanske bara hoppa ut nu härifrån. Säkert. För länge sedan. Man måste ha lite... Man kunde bara gått där hur kunde. Kan vi prova att gå hit? Jag har passerat honom, så den kan inte vara där borta. Liten bit rad. Kan inte vara där. Nej, inte jag. Inte så bit rad. Är på väg. Nu måste jag sluta. Hej då. Vi har letat här. Jag vet. Hallå? Var stack de? Vet inte. Hallå? Vänta lite. De verkar inte svara, så jag... Jag tror de inte hör mig. Vad är det här? De hör mig inte. Det gör de inte. Det här är ganska roligt. Undrar om det kommer ta lika lång tid som förra gången. Eller längre till och med. En liten bit. Ja. Då kommer de. Det var här någonstans då. Nej, det kan man inte. Det går inte för oss. Nej, det kan man inte vara. Han är bakom den. Kan man inte vara... Det här är väldigt obekvämt, hörni, att sitta här. Jag har ont i mig. Jätteont. Eller jag har inte jätteont, men jag har lite ont, måste jag säga. Väldigt obekvämt att sitta här inne. Lite svårt, eller hur? Okej. Jag har inte sånt, så jag grinar. Okej, nu kommer de. Måste vara tyst. Jag kan låta lite också. Jag vet. Vad ska du göra nu? Kom ner därifrån. Jag kanske jag trodde att jag kunde kanske... Kolla vilka blommor som var där. Jag kan skicka sms. Jag tror det är... Hej, ni har hittat mig här. Jag undrar om det skulle ta lika lång tid som förra gången. Vi hittade honom här nu. Det kanske det gjorde, jag vet inte. Jag vet inte om det tog lika lång tid. Jag har filmat 4,5 minuter och småpratat att undra om ni skulle hitta mig. Nu måste jag ta mig. Okej, nu gömmer jag mig en sista gång, sen är det slut på Kurragömma. Då kan jag filma min telefon istället. Ja. Ska du börja? Nu har jag börjat filma. Nu har Febe gömt sig och det här är sista gången. Vad är det? Nu ska vi leta. Han kanske gick upp här.
kanske såg en sten. Så skickade du när hon gömde sig? Nej, det gjorde jag inte. Jag började blunda och lite snor från näsan. Vänta lite. Kan ju faktiskt vara här inne. Noa, vad? Man får inte gå mycket längre. Man får inte gå till ett par... Nej, men man kanske får gå till den där korsningen där. Den korsningen där. Alltså, inte ända till lekparken, utan jag menar, vi kan gå vänster där. Tror att hon kan vara här någonstans, jag vet inte, men ja. Okej. Vi kan gå här. Kan ju vara här, men nej, kanske inte. I får se. Får leta. Kan ju faktiskt vara här bakom, tror jag. Jag menar, varför sa jag tror jag? Ja. Vet inte, menar jag. Jag vet inte. Ja. Och nu. Sista gången vi gömmer oss och jag vet inte hur jag ska. Jag menar, jag vet inte vart hon är och jag. Hon gömde sig där bakom förra gången, så hon kan inte vara där nu. Vi kollar här borta ändå. Jag vet inte. 18 här. I får se. Kan inte vara här. Om sist var, nej, tror inte det. Jag inte tror. Tror inte, nej, hon är inte här. Varför? Ja. Va? Jag förstår att du är trött sen. Vi kan gå in snart, men du kan ju... Du kan ju faktiskt gå in om du vill. Nej, men jag vill sluta videon med er. Men jag tycker jag vet efter videon så vill jag att vi kanske kan kolla på någon film eller något. Det kan vi kanske göra. Klockan är 17.42. Den är alltså 20 i 6 klockan. Ja, vi hinner nog kolla i... Jag vet inte var hon är. Jag får vara i 4 timmar till. Jag brukar gå uppe till 10. Kanske lite mer. Här jag tror inte. Jag inte tror hon är där. Men ja, vi får leta mer. Och någon ledtråd? Vänta, vi väntar lite med ledtråden. Jag vill leta lite till. Bara lite, för jag börjar bli trött. Om jag brukar vara trött så vill jag kanske inte riktigt gå så här. Hon kan ju faktiskt vara här inne i soptunnorna, även om det är äckligt. Okej, hon är inte där. Men vi skiter i att leta, jag tror det. Hon kan inte vara inom soptunnorna. Vi skiter i att leta där. Vi letar någon annanstans. Jag kan filma till 9 minuter nu och ja. Det är... Jag tror att... Ja, jag vet inte vad jag håller på att säga. Vart kan hon vara? Det här är... Ja. Du kan vila. Jag måste leta vidare. Du kan gå upp dit om du vill. Okej, jag går inte upp, utan jag ska inte gå på trappan. Okej, gör det. Jag ska leta. Så, nu... Ja. Nu gick Melissa till trappan, för hon behövde vila lite. Så att hon var trött. Men vi ska se om hon är här bakom. Jag ska fortsätta leta efter henne. Kan ni ju faktiskt vara här.
Då ska vi se här vart Febe är. Jag har ingen aning om det, men vi får leta mer. Sorry hörni, jag råkar gå in i någonting. Japp, det gjorde jag. Vi får leta lite mer. Hon vet, hon kan ju faktiskt vara här bakom. Där är hon ju! Jag misstänkte att du var här bakom. Melissa gick och vilade, hon var trött. Jaha. Hon gick till trappan och vilade. Men nu, okay. Nu vi går till Melissa först och vi pausar videon lite först. Nu har vi, här är Melissa, nu har vi, och vi hittade Febe och nu är karriärman slut. Vill du säga hej då? Hej då! Vill du säga hej då? Hej då! Hej då, hej då! Syns nästa video!